och välkomna till dagens video. Idag är det en ny dag. Ganska obvious. Som ni kanske märker så kommer vi ha en lampa i bakgrunden. Det blir kanske lite mer mysigt. Det blir nog bra. Sen har vi en Nocco bara för att jag ska vara vaken. För att nu har jag börjat med missbruket igen med Nocco. Nej, jag ska bara. Vi ska reagera på någonting speciellt idag. Någonting som jag verkligen har kollat och gjort väldigt mycket just nu, det är att kolla på hockey. Och ni har kanske sett i titeln att vi kommer reagera väldigt mycket på hockey idag. Och ja, vi ska göra det. Det kommer vara snygga mål hoppningsvis. Vi ska göra tacklingar. Tacklingar är min favorit i hockeyn. Sen så har vi, tänk om vi kanske ska dra in skador också för att det är intressant att kolla på. Sen har vi väl, är det någon mer räddningar ska vi också ha. Så vi ska ha en liten blandad video. Den kanske blir lite lång, men det är hockey vi kollar på, så det är lugnt. Förstår du? Hej, så vi ska fan söka igång. Söka här. Jag måste bara göra så att jag håller mig vaken. Sen ska vi ha hockey. Det blir nog bra. Vi kör compilation. Där ja. Har vi det här. Hockey Wines. Best hockey hits ever. Hur lång är den? 3 minuter. Vi börjar med den. Sen måste jag sätta på en hörlur också. Helvete. Okej. Klicka på den. Nu kör vi då. Hej, det startar bra. Och bra graffa där. Han dog med. Alltså det här är så jävla mäktigt. Han knockar 3. Vänta. Han knockar 3. Kolla. 1 2 3. Alltså det är så här spiken i kistan. Kolla Ovechkin. Bam! Domar nästan åt. Mäktigt. Ja, upp med huvudet, för fan. Den där attacken älskar jag bara. Lucic. Jag har sett många förut. Alltså, nej, jag tycker synd om dig. Det här är så här, du ser av för fan. Ja, Kronvall. Alltså, det här är fett nice. Vad fort det går! Han var ju döden. Han var ju också döden, så på riktigt. Vänta! Alltså jag har ingenting att säga för det är så mäktigt. De blir ju mäktiga alltså. Han satt ju bara på tacklingen där han. Double tackling. Är det där Kronvall? Det är 100% Kronvall säkert. Flömma arsle! Alltså det här är mäktigt. Alltså där, det är stopp. Oj då. Okej. Alltså det tar bara stopp för allihopa. Var är den målvakten? Vänta. Var är den målvakten? Ja, det var det.
Alltså jag förstår inte vilken fart man kommer i alltså. Nej, vad synd. Nej. Vänta, kolla. Fy fan vad äg. Vänta, kolla jag. Alltså, han laddar verkligen full fart på han och verkligen ska verkligen tackla skiten nu va. Och sen så bara, hejdå. Liksom såhär, psych. Ja, fy fan, det var mäktigt. Jag tycker, jag ska leta på nästa. Vi får se om jag kör skott eller om vi kör lite mål eller skador. Vi får se. Jag är rädd nu kanske. Vi får se. Så vi ses alldeles strax. A few moments later. Okej, nu har jag hittat videon. Jag kan varna känsliga tittare verkligen redan nu att ni inte ska kolla om ni inte känner för blod och brytna ben. Vilket jag knappt klarar av, men jag tycker det är kul för någonting, för jag börjar garva av det här. Jag kollade på Olle, McDulles video igår. Och han reagerade på så här sportens värsta skador på den videon. Och det var när ett ställe där någon bröt benet totalt, han bröt benet vid höften. Och jag låg och apgarva för att han bara, det dödlar. Alltså, kolla in den, alltså det är fett värt. Kolla in den, men vi kör. Jag kör igång helt enkelt då. Och kom igen då, ge mig något. Alltså det här, okej. Okay. Kept in by Bodger, there's a long shot, Reno makes the save, loose puck in front. Benoit, hold gunk of the rebound, but it stopped by the left pad. Here's Bodger sending it back in front now. Comes back to the line, kept in by Krug. Now recovered by Wouter, gets it back over the line. Here's the pass, on into the Buffalo zone, Mahar goes to the corner of the pass, and oh, wow! Go the hand! Han får bli glad här på halsen. Alltså det är brutalt. Oh my god. Just keep it away. Oh terrible. Oh my god. What happened? Den här var man på Olles video igår. You're watching Sabres Hockey on the Niagara Frontier Sports Network. Den är sjuk. Varför lägger du sån här musik på det för fan? The new Buick Riviera. It's a classic all over again. The road has been waiting, you're anticipating the spirit you felt way back. Den blod purpose. Okay, okay. Campbell and Commonville, the assist. John Maddox, go ahead, goal on the power play. There's a hit by Jokinen. Bordena. Nej. Oh boy, Sednik. Oh my goodness. Oh my god, he's bleeding bad. Richard Sednik is cut wide open. Oh my god. Oh folks, this is ugly. Richard Sednik is cut wide open. Han har också en blad i nacken eller något eller? You know what? Oh, is that, it's his neck? Ah, jag håller för nacken. They've got a towel on his neck. Dave Zanobi, the trainer, and they're getting him right into the dressing room. Okay, yeah, please, jag vill se honom. This is very serious. Buffalo has seen something terrible in past years. Fortunately, Clint Malarchuk. Oh god. He's alive and well. Talk about gubben där. Kolla gubben. Han bara. Buffalo has seen something terrible in past years. Det är bra. Oh god. He's alive and well. Talk about it today, but a quarter artery. Visa mig det priset snälla, för jag. And this looks like saying that kind of a serious blood from Sednik. Quickly he went, didn't seem to panic, went right to the dressing room. That's the doctor there hustling across the ice. Sednik is in the dressing room. Now, Dave Zanobi was right there receiving him at the bench. Quickly put the towel over top of the neck and hopefully was able to identify where the cut was and where the blood was coming from. That is about as scary as it gets. Kan vi sluta babbla? Jag vill se vad som händer. This is many years ago, back in the... Well, I think it was back in the early 80s. Jag tror han 100% att han fick en skrift på en... For the Buffalo Sabres was hit with a skate that cut him, and the main artery, his main artery was cut. Kolla blodet. Alltså. Fuck. Okay. Frolik shoot saved by Hedberg. Rebound Antropov. He couldn't clear it out. And now they do push it ahead. Kovalchuk's got a break. Nej, det kommer ändå något här. Stackars målvakt. Det är något med målvakten.
Vad fucking hände? Blöda? Vad fan blöda han då? Jag ser inte. Jävla grafik. Hallå, ska du hjälpa mig eller? Ingenting just nu. Jag vet det. Okej. Vänta. Ah, men är du sjuk i huvud eller? Han är sjuk i huvud, han slog sin målvakt i huvud, fast jag tror inte det var meningen. Hoppas det inte var meningen. Men vem fan gör det? Seriöst, kolla på honom. Han bara sula till hans målvakt. Okej, jag brutit ben nu, tack. Okej, det lät skuld. Men ingen jävla blod nu med. Det var brutet nu. Det kommer komma brutet. Ja, det är någonting. Han knockar han! Mitt på isen bara knockar han. Ej, bra. Bra lagkamrater, bara ställa upp där. Viktigt. Men fan, åker runt och bara sula honom i huvudet mitt på isen alltså. Bra, där sular jag. Är det hans lagkamrater? Jag såg inte vem det var. Vancouver trainer comes on quickly, and they need more than just the trainers. They're calling for medical help for Steve Moore. Where the Boston Bruins are really not that good. They're 19. Den här tror jag sett. Jag tror jag sett den. Aj, aj, jo, det där. Aj, för helvete. Han tacklar in, alltså ni vet vad, mellan, alltså ni kommer se, men mellan båsen så är det en vägg. Han tacklar in han så att han är över, kolla halva. Kolla. Åh, fy fan. Han är helt medvetslös för fan. That replay is horrific. As you have the biggest player in the National Hockey League leaning into you at full speed, and he caught that stanchion. Okay, let's check out. Nice shot. Okay, någonting bara på. De har fan panik. It is pandemonium and panic over there. Är det, vad fan händer? Där, alltså. Är det en Dallas-spelare? Är det en, vad heter de? Vad fan heter de? Columbus-spelare. Vilket jag ska fan inte. Vad fan är det för? Publiken springer ner för lite. Det har varit 2 år sedan, tror jag. Tanke på att jag såg att 5 backen i gruppen på juni spelar. Det är 2 år sedan. Kolla på det här sen i gruppen. Vad fan hände? Jag hörde att det var någonting. Alltså, man förstår att det var någon typ som kanske ramlade in i båset. Kan man komma man? Det kan vara så att någon ramlade in i fick en skrift. Alltså kommer man fick en skrift på sig. Och kan vara så. Jag har ingen aning faktiskt. Och vad är det, vad fan händer? Jag vill veta vad som händer. Han är chockad i alla fall.
vad nu är det. Jag ser inte vem det där är just nu. Jag vet inte 20, men jag vet inte. Man vet inte vad det är då. Vem där då? Alla. Vad hände? Vänta. Jag måste spola tillbaka och se om man kan se vad som hände. Alltså jag måste verkligen se det här. Okej, här var målvakten. Här, ska vi se. Okej. Någonting händer där, precis när man kommer in. Där är någon som vinkar. Nej, jag fattar inte. Nej, alltså. Jag tycker vi har nog beskadat just nu. Vi kör mål. Vi kör lite mål en stund. Och ska vi kolla, har vi någon mål? Trickshot. Vi kör 5 minuter av det här. Får vi se vad som händer. Okej, nu kör vi. Snygga mål. Ska se. Det är någon nice jävla mål. Kane. Självklart att det är Kane. Jag tycker om han, men han är bra. Så enkelt kan jag säga. Och den är sjuk alltså. Kolla, han drar en backhand. Målvakten är helt ställd alltså. Vilken bra man, vilken bra man, vilken bra man, skippa. Lidström spela. Kolla, legenden. Lidström. Hej, legenden. Second period, the celebration has officially begun. Rightly or wrongly, it has begun. Hoppa. Alltså, jag förstår det. Det är sjukt fint. Han drar båda, han drar målvakten. Åh! Åh, fy fan, vilket jäkla mål. Det där är ett fint mål. Ett ruggigt fint mål, alltså. Han drar dem. Alltså han lurar upp dem på läktaren, båda två. Det är 100 korvar på det där alltså. Det där gäller ju bara med farten tror jag. Det är fint. Chicago. Vem är det? Jag ser inte vem det var. Han ser vem det var. Snakes. Han är också sjuk. Det är fina soloprestationer här. Blir in. Åh, fina mål. Det var ändå. Han drar. Fina mål. Han är också legend. Jager. Det är också legendigt här i detta. Kolla, han har pucken. Han bara, nej, tack. Hej då. Hej, sväng. Nej, vi skickar den på mål då, bara för att se. Åh, det gick in. Åh, vad bra, hej då. Trevligt, löneförhöjningen där kom där. Okej, nu straff. Och där kommer dags att flippa. Alltså, dags att flippa. Alltså den är fin. Den är riktigt fin alltså. Och igen,
Jag älskar kommentatorerna i den här. But he kept that two on one. There's Daniel Patrick Daniel Sedin, what a beauty. Och det där var hattricket. Det är bra. Tunga på den. Ja, det får i alla fall räcka för idag för fan. Vi har haft nog av hockey idag. Nej, det finns inte nog med hockey. I alla fall. Ja. Som sagt, tumma på var det Daniel? Henrik. Det var Sedin. Tumma på han. Glöm inte heller då heller att trycka på tummen upp på den här videon. Bra, ja. Bra där. Sen kan du skriva en kommentar också. Vad du tycker om hockeyvideos. Ska vi köra mer av det här? För vi kommer ju blanda in väldigt mycket NHL i framtiden. Jag har en whiteboard här på sidan som jag skriver upp så här idéer jag har, så att det blir lättare att göra videos. För att jag har idéer här som jag bara vet så. Ja, oh, den tar jag. Check. Så reaktionsvideo hockey stod här, så nu tog jag den. Så vi ska ha köra NHL i framtiden också. Så att vill ni ha det eller vill ni ha mer reaktionsvideos kanske på någon annan sport, fotboll, vi kan köra. Vi har kört hockey, vi har kört handboll också. Vi kanske kör amerikansk fotboll. Jag kan ingenting med det, vi kan kolla på det ändå. Vi får se, vi kan köra någon fler reaktionsvideo i framöver. Glöm inte heller att prenumerera. Checka in merchen, det finns länkar i beskrivningen. Ha det gött så länge då. Så ses vi nästa vecka. Ha det gött så länge. Hallå.